att jag står och tänker på att jag la ut de där gamla bilderna som gjorde att Magnus fick sparken. Alltså jag kan liksom inte beskriva hur jag känner. Jag kan inte sätta ord på... Du kanske skäms. Nej, det var inget skämt. Skäms? Skäms? Vad är det för ord? Det är när man känner dåligt samvete för något som man har sagt eller gjort. Ja men det är det jag känner. Jag känner skäms. Skäms? Ja, men skäms, ja. Jag har ju känt den känslan förut, men aldrig om mig själv. Nej, tack. Det har jag märkt. Ja, för jag har ju känt den ibland om du har fula kläder eller om du har gått upp i vikt eller om du börjar babbla om din mammas begravning när vi har fest. Eller... Men kan man känna liksom skäms om sig själv? Kristina?